Live eller? Ja. Kan man snacka nu eller? Ja. Kan man snacka nu? Good fucking morning my people. Det är en ny dag, det är nya möjligheter. Och det är dags för en sån här lökvlogg idag. Så det ska bli jävligt trevligt. Vad passar inte bättre genom att starta den här lökvloggen med lite donken? Vad säger du om det? 740 donken. Jag tänker typ två triple cheese. En vis man lärde mig en gång att det bästa gainsmässigt på donken, det är ju triple cheese. Om man kollar liksom vad du får för protein där. Och jag har inte käkat lunch. Och jag tänker att det får bli en drive. En fucking drive-thru. Och sen vill jag bara säga att det här är ju tydligen superuppskattat med de här lökvloggarna. Folk skriker efter dem bokstavligen. Det är jävligt roligt. Så nu är jag inte här med lökvlogg. Ni får jättegärna likea den här videon. Skriv en rolig kommentar om ni vill det. Eller inte. Sen får ni jättegärna subscribe också om ni inte redan har gjort det. Så vi har ju ett mål och det är 500 000 subs på den här kanalen. Innan året är slut. Jag vet inte, jag har svårt att se att det kommer ske. Men man ska aldrig säga aldrig. Så har du inte subbat, tryck på den jävla röda knappen. Så får vi den där till 500k. Det har varit jävligt nice. Klart. Kör en triple cheese också. Tjena. Tjena, välkommen. Hej. Tre stycken triple cheese som Cola Zero. Ingenting mer. Tack. Tjena. Tackar. Tack, tack. Står vi lite mackel i donken. Tre triple cheese. Jag och brorsan ska ha en. Flyger vi här då. Vilket jävla väder det är. Det är för fan vår alltså. Det är helt otroligt. Ska vi se då. Fan, det är sån jävla vårkänsla. Det är helt otroligt verkligen. Det är fan i mig otroligt. Ska vi bara ta upp den här rackan. Oj, oj, oj. Triple cheese, mycket protein. Vad körde vi senast? Vi kör den där gräsbetarna va? Skottland. Ja, exakt. Vill ni köra som en mix grill eller vill ni bara ha varsina bitar? Med lite fries och bea. Jag kör det. Då kan vi skotska biffen blir bra. Vi körde senast eller? Ja. Ska vi köra fyra sådana då? Ja. Ja. Medium rare som vanligt. Ja. Ja, klass. Nej, men det blir lunch där. Det är lunch. Det är... Eller är det frukost för någon här? Nej, det är lunch. Det är lunch. Om det är frukost för någon, då är det för dig. Vet du vad? Jag käkar tre vet på korv innan. Du, jag skrev till dig, jag bara, han äter inget mer nu liksom. Ja. Då sprang jag och gjorde tre vet på korv. Med senap, ketchup och bröd och grejer. Jag hade hellre ätit där du åt än vad jag åt då. Keso i en shaker på tåg så här på sked. Alltså tanten bredvid mig, hon bara kollade för jag hällde hela byttan liksom. Och så hade jag med mig lite funlight på dig. Hade du funlight på? Ja, det funlight. Det är som Casella i gamla tider. Jajamän. Så ben är ju slagen med skirat smör och rostat hängmarat fett. Så det är fettet som blir över på köttbitarna, det rostar vi ju och smälter. Fett som blir över och kött, det maler vi hårt, steker hårt. Liksom bara för att göra kött så att man tar vara på allting. Lite goa här och med lite schalottens löksvinnegrätt. Och ifall du vill bli av med tuggummit. Tack, tack, tack. Proffs. Ja, faktiskt. Har varit med. Nu kliar det i fingrarna. Ja. Okej, Stockholms bästa pommes. Oj, oj, oj. Ja, men det tack. Minns jag. Tackar. Lite talfriterade pommes. Och så köttet. Så det var skottspill. Njut. Tack. Tack så mycket. McPricen. Det är sjuka. McPricen är helt synsjuka. För jag som inte hänger med, vi sitter på AG. Nere i, vad blir det? NK-källare. Ja, NK-källaren, ja. Jättemysig där. Så det är lite lunch här, lyxlunch. Nu kanske folk tror att, aha, är det så här en dag i ditt liv ser ut som? Men nej, nej, inte riktigt. Senast var väl ett halvår sedan. Ja, ibland. Ibland. Men då var det frukost. Ja, då var det frulle. Kolla på den här racken. Ska vi såga fram en schysst bit här. Tog den gräsbetande från ryggbiffen från Skottland, eller hur? Kalliens favorit, mackans också tror jag. Nu har vi lite allt det goda här. Lite pommes, lite kött, lite bea. Alltså den här ben, det är nog den bästa ben. Som finns. Jag vågar tro det. Ja, så den är... Det är... Jag kan äta något som den här för det. Mm. Det kan jag väl med Jälsens ben. Det är väldigt bra. Vi lägger grund för en bra träning idag. Ja, men det gör vi. Armarna kommer få
får växa. Ja, med all rätt. Det är ju sån säsong nu. Oj, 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 oj. Vet du vad, nu man mätter belåten. Och det roliga här, det är att man blir glad av att äta här. Man blir glad av att äta den här maten. Så nu vill man bara fortsätta roligt. Alltså varje gång jag hänger med Mackan och Elsie så ska det alltid äta... Ja, det ska överätas. Jag ser aldrig er äta liksom klint. Det gör jag bara på de här apparna. Men IRL, då är det bakelser och det är AG, det är BEA och det är King Kong liksom. Och det var inte en liten samla eller? Jag får nog bli dock en sån. Ja, det blir det. Ja, jag tror det. En liten. Jävligt god alltså. Riktigt nice. En Camodo. En grillkul. Sumo grill. Fast nej, det här är lite billigare. 20 lök för den här bara. Bara? Eller hur? Bara, ja, visst. Ska ha den? Köp den. Annars köper jag den. Köp den och lägg den i Mackans bil. Alltså den är schysst. Alltså det är ett rejält jävla klot vi får här. Så här kan du ju smoka och hälla på den rullan. Då är ju olika stages här inne. Ja nej, men kolla här. Det är så fint. Och sen kan du köra den här korgen. Ja, vad gör man i den då? Ja, vad du vill egentligen. Fågel. Den har ju en kontakt, så den kan ju snurra. Så kan du ta bort korgen och köra som ett spetter och köra korva som rullar. Ska pommes dig också då? Ja, men typ som på Circle K. Korv och pommes. Ja, korv och pommes. Linus läser bean. Mackan äter. Ja, med nöje. Solen skiner också. Otroligt trevligt. Får lite så här vårvibbar idag. Men hur som helst, nu ska vi till Vitamin Well, Nocco. Och Linus utmanade mig i en, vad heter det? Nocco Blind Test. Utmaning då helt enkelt. Så jag vet inte hur många smaker vi kommer köra, men det blir intressant för det var väldigt länge sedan jag gjorde det här. Och det är många som har frågat efter att jag ska göra det här igen. För senaste gången så, jag tror jag fuckade upp ganska rejält. Jag gjorde det 2 gånger tidigare, ena gången gjorde det rätt bra. Så det blir intressant, då lite, jag kommer lite nya smaker och så vidare, så jag gjorde det senast. Så det blir jävligt fett. Så Linus utmanade mig i det här. Jag måste ju utmana han i någonting idag, vad det nu kan vara. Jag tänkte ju först att vi skulle köra någon typ av bänkpress-tävling. Det var det ju snack om. Nu körde jag bänkpress igår, så där har jag fuckat upp. Jag kommer inte kunna köra bänk idag. Så, vad säger du till? Vad ska vi göra? Jag tänker på gymmet. Någon typ av grej. Marklyft. Nej, för fan. Squats. Alltså, jag tror jag aldrig sett Kalén marka eller skotta. Nu tänker du efter. Ja, då kör du det. Men vi ska köra armar idag på gymmet. Ja, är det armar? Det är arms idag. Ah, okej. Okay. Vad fan kan man köra för arm? Typ så här strikta curls, kanske. Bicep curls. Han är ju starkare med, så vi får räkna ut bara liksom någon så här 70% av ens max eller någonting. Jag ska klura på någonting, men någon typ av utmaning ska jag ge på gymmet idag. Och det ska komma som en smäll, bara sådär. Bara såhär, det här ska vi göra. När vi är på gymmet ska jag säga det till honom. Ska komma få en chock liksom, det blir nice. Nu drar vi till Vitamin Well. För det var det inte. Då får du välja smaken. Vad tycker du vi ska ta då? Någon fokus i alla fall. Ja. Ja, det är inte den nya här eller? Sen tar man en sån. Och sista grab. 6 stycken alltså. Ja, och sen kommer jag bjuda på en wild, en liten bildburk. Okej. Okay. Är det 5? Det är mer. Det är mer? Mer än så. Vilken är favoritsmaken ATM? Brand Sour. Ja, men där är jag fan med dig. Vart är tre? Ser du det här? Jävla nice. Och så ska du manspreada på det också. Så här. Så där sitter jag på gymmet typ när jag vilar mellan sätten. Det är skönt. Folk kollar på mig. Därför folk kollar och pekar på. Vad fan? Vart är tre? Du drog ner? Nej. Ja, det så här kan vi köra. Det blir perfekt. Du ser inte igen det där, nej. Du fuskar inte det. Nej. Då kör vi. Vad är det för mössa vi? Den här liksom. Så. Örat. Åh, fan vad svårt. Och jag vill fuska nice. Ska vi ställa upp alla de här? Och vad varmt det var i mössan då. Det är bra kvalitet på de här mössorna. Jag tror att någon sitter och tjuvkikar. Nej, jag lovar. Jag har dragit ner mössan så här under snoken till och med. Ja, då gör jag också det här, för jag tycker fan inte blir fuskanklagad alltså. Nej. Fast då kanske man förstör lite, för det... Man får ju lite smak genom näsan också, eller hur? Har du ställt upp? Jag blundar samtidigt, helt enkelt. Jag kollar inte ens, för jag tycker det är obehagligt med loddet i ögonen. Ja, jag är med dig där, jag är med dig. Vi tar bort någon. Håll koll på det nu då, så inte ni tabbar er. Det var ju det jag sa till dig. Theo, du låter allt rulla så vi har det på film, va? Ja. Bra. Så inte blir... Kolla i efterhand och grejer. Vill inte höra sen att det är en funktionärsmiss. Funktionärsmiss? Snälla rara. Du har med proffs att göra här. Såg du att Tony Rickardsson vann nattduellen igen nu? Ja, det är klart. Ja, vad kung alltså. Okej, ställ fram den, då ska jag skriva. Men inte samma till båda nu. Nej. Det är till Samuel. Då får du ge dig en hans hand. Ska jag ta den nu? Nu kan du skriva upp den. Vänta. Och så tar vi en till Linus. Är det med? Till bordet då. Är det här? Jag ser ju ingenting nu. Nej. Inte jag heller. Du ger den i min hand eller? Okej. Jag tar den. Är vi live nu? Är det live?
funktionärerna. Ja. Live. Jag vet exakt vad det är. Ja, jag behöver inte dricka mer. Jag är stensäker. Men vi dricker ju inte samma nu. Nej. Ska du säga på din första då? Grand Sour. Tropical. Så kan det vara. Så kan det vara. Ska jag ta den här då? Jag ser ingenting. Samuel? Ja. Där. Ja. Så kör vi. Ja, får jag svara? Vänta. Jag vet vilken det är. Ja, svarar du? Nej, du kan få svara. Ni är inte samma, för det spelar ingen roll, eller hur? Mango. Aisoda. Bara för att förtydliga här nu. Linus Kalén är ju liksom... Nej, det. Han är ju en legendar inom Nocco. Han är ju liksom... Han är sista bossen av så här, Nocco Blind Test och Taste Test och allt vad det är. Blir det lika här nu, eller att jag kanske vinner här till och med nu? Då vill jag bara att ni ska veta att det är otroligt bra. Fick du med? Håller du i något, Samuel? Ja, jag tror det. Jo. Varför var den här ljummen för? Det vet jag. Varför den är ljummen? Den är ljummen för att det är en burk som har tagits bort. Men den kanske gömmer sig i någon garderob eller någon hylla och sådär. Så de ger den inte en kylplats. Vilket får mig att vilja utveckla det här svaret till en... Det är karneval eller tropical. Oj, oj, oj. Jag säger Melba här, men den här svaret hittills. Jag kommer säkert säga, men vad... Jag säger tropical. Nej, jag vill ändra mitt svar. Jag säger tropical. Jag vill ändra mitt svar. Vad säger domarkåren? Är det okej? Domaren. Domaren. Sickan. Ja, jag domare. Jaha. Mm. Jag får ändra, va? Ja, okej, då får jag ändra. Ja, förlåt, jag sa fel. Jag menar parade. Va? Från Melba till parade? Jag kanske trickar dig. Va? Du vet ju inte. Du trashtalkar ju mig. Är det inte slutgiltiga svar? Jag har inte trashtalkat. Du kan inte ändra sig mer. Nej, vänta, jag ändrar. Nej, jag vet faktiskt vad det är. Förlåt, jag skojar bara med Samuel lite. Jag säger faktiskt Remonade. Men va? Nej, det där är inte okej. Förlåt, jag ber om ursäkt. Nu har du ändrat två. Nej, men det har jag inte. Jag har inte skrivit på någon papper att jag har slämt in. Nej, det där är inte okej. Remonade säger jag. Remonade. Parade och sen Remonade. Du har tagit för många. Nej, det har jag inte. Det var jag som tänkte det. Ja, men då säger jag Remonade om jag ändrar mig. Jag kommer en nytt snart eller? Det här var rätt kul. Fan, tänk så fina med alla. Ja, det är det som är grejen. Då är det ett bevis hur mycket man dricker med sina ögon. Och äter med ögonen också, va? Aisoda. Vi skulle ha kört helt olika smaker på oss. Mango. Nej, Linus. Är det sista nu? Nej. Men näst sista. Samma. Ja. Oj, oj, oj. Men se här, va? Men alltså, nu är det... Det här har ni hittat i något gammalt skåp eller något. Fan, nu var det svårt alltså. Jag säger Melba här. Nej. Fick du en hel burk, eller? Ja. Fick en hel burk här. Ja. Vi måste ta på oss här. Nej. Det vore ju så jävla sjukt om ni prankar mig nu. Ja. Den här är svår. Melba eller... Karneval. Kör på karnevalen. Du är nöjd där, va? Nej, det är jag inte. Okej, jag kommer ha två fel. 100%. Minst två fel. Men har vi en kvar eller? Ja. Sista nu. Nu är det the final boss här. Kör vi. Alltså, det är ju en helt annan grej att dricka en sån här kopp. Måste bara tillägga det. Ja, jag har ett svar här. Men nu får du fan säga först, för du väntar så länge för det. Melba. Jag säger Caribbean på det här, och jag är så kaxig att jag säger att det är en grön Caribbean, koffeinfri. Oj, oj, oj! Okej. Okay. Mm. Kan vi ta oss nu? Ni kan ta det nu, ja. Oh, vad just det var. Godmorgon! Vad var det sista? Oh, nej, men okej. Okay. Var det någon som var bättre än den andra? Men jag tyckte att ni ändå gissade ganska bra. Det var väl någon som var lite konstig, men annars var... Okej, kan vi gå igenom det från start då? Vill du börja med Samuel? Sampa, din första. Så du Grand Sour? Ja, den var inte med här. Den var inte med. Nej, det är exakt. Vad var det då? Det var Remedy. Nej! Favoritsmaken också. Men what? Alltså nej, jag var liksom...
Ja, men 99% säker i alla fall. Det var mest säker på. Så jag, men jag har suttit varje smak, eftersom du sa det som första. Ja. Så jag har suttit på varje sätt, nu är det nog gränshör. Så bara, så kommer han aldrig. Och jag bara, okej. Okay. Och sen då? Okej, okay, Kalin, du sa tropical på din första. Mm. Och det var tropical, men från Schweiz. Så det är 80 milligrams koffein. Mm, det sa jag tyvärr inte. jag lägger in en liten... jag lovar att jag ska bättra mig. Ja. Sen sa Sampe mango på nummer två, och det var mango. Yes. Den har vi båda. Den är svår, den är ändå svår. Den är svår på doften. Ja, ja. Sen så tycker jag att smaken kommer annorlunda. Ja. Kalin, du sa ice soda på nummer två, och det var ice soda. Sen har vi... Det är 2-1 till Kalin just nu då. Ja, exakt. Sen så är Sampe tropical på trean. Och ja, den är ljummen för den finns inte, så det var tropical. Jag hade rätt med min lilla kalkylation. Ja, men fan, tänk om de hade kört så fast med typ Grand Sour ljummen för att lura. Ja, jag exakt. Tänkte, ja, när du sa det. Bara, ja, just det. Ja, man ska inte lita på Mackan G alltså. Sen har vi Kalins nummer tre som han ändrade sig från Melba till Parade till Remenade. Det är ingen av dem. Nej, jag skojar, förlåt. Det är Remenade. Ja. Vet du vad som hände? Ska jag gå igenom på en liten smakstudie? Vi vill gärna veta. Det tog väldigt lång tid för det gröna äpplet att växa fram. Förstår du? Så att jag kände först inte riktigt, och så kände jag så här, ja men det kanske går lite åt persikolen. Sen bara slog det över så här, bara, det är ändå grönt, det är ett grönt päron. Sen till slut så blev det ett grönt äpple. Aha. Och då höll de här på och försökte lägga kroppen på mig. Det kände jag ju direkt liksom, för jag visste då. Jag bara, men vad håller jag på med? Det är en Remenade. Persika här. Päron, grönt äpple. Men du kanske borde ha känt det när du trodde att det var en Grand Sour. Burk 4, så hade Sampe Ice Soda, vilket du också sa. Så den var det väldigt. Det var jag, det var jag. Den är typ lättast då, känner jag igen, tror jag. Sockerdricka, fruktsoda, ja, bam bam bam. Exakt. Kalén hade mango på nummer 4, vilket det också var. Jävlar, okej. Okay. Sen har vi nummer 5, där du var supervelig. Du sa Carnival. Den har nog inte existerat på det. Den visste jag att han inte var med faktiskt. Vad var det då? Jag gissade åt honom. Jag kommer inte ihåg vilka det är som jag har kvar här, men jag gissar på Melba då. Nej, det var en Caribbean. Ah, det var, när jag, det var den som jag... Ja, okej, okay då. Så här har jag två torskar alltså. Ja. Ja. Vad hade jag efter det då? Du sa Melba på 5. Och det var Melba. Sampe, jag har alla rätt. Jag vet. Sampe, jag har alla rätt. Sampe. Det är nu du lägger in. Satt han alla. Det är nu du lägger in Mr. Nocco här nere. Ja. Lägg in en Mr. Nocco där. Vad glad jag blir för något. Uff, nu ska jag bli som vanligt. Okej, okay, sista. Okay. Sampe, du sa Melba. Det var Melba på sista. Kalén, du sa Caribbean koffeinfri kaxigt. Ja. Det är inte någon koffeinfri Caribbean. Nej, men det var Caribbean och det var smaken som ni sökte. Det var smaken som ni sökte. Du la till Wild Cup, jag vet inte. Ja, det var mer stilpoäng liksom. Typ. Det är typ, om du som är djurgårdare, Linus Klasen, han gör mål, han säger det ska bli snyggt, och så är det inte snyggt, men det är fortfarande mål. Förstår du? Ja, exakt. Jag fattar vad du menar, liknelsen. Men nu gör vi blind test där. Ja, och jag hade aldrig rätt. Ja, men den ska du ha. Bra tack, match, bra tack, match. Tack. Jag fick, alltså... Du gör ju också bra ifrån dig idag. Ja, men alltså, men jag skäms på Grand Sour då. Det gör jag, verkligen, för jag var så jävla säker. Lurar ni mig? Det är seriöst alltså. Ja, nej, jag vet också. Jag vet också att det var så. Ja, shit alltså. Jag vill köra en revansch i sommar, eller typ i höst kanske. När det kanske kommer någon ny dryck och sådär. Och då kör vi typ 15. Ja, visst. Han lät inte tagga på det. Jo, men alltså... Han vill avsluta på topp. Han vill aldrig mer göra det här nu. Ja, han är klar. Han gjorde det bra. Tack. Ja, tack. All right, my people. Vi är på väg till gymmet i Gustavsberg. Nyöppnat. Jag var faktiskt där dagen innan öppningsdagen. Och filmade lite, men de var inte helt klara än. Ni kan få se bara ett litet kort klipp hur det såg ut och hur det lät då. Här går folk kan man göra grejer. Alltså, jag är jävligt förvånad över hur fett det är. Jag trodde inte det skulle vara såna så här stort och öppet. Det är liksom, det är högt i tak, det är bra ljus. Jävlar, hon kör. Alltså det här kommer bli grymt. Det här kommer bli riktigt bra. Där fick jag ett litet klipp på det. Så de höll fortfarande på att fixa klart det sista, så jag kände bara fan. Jag gymmar inte ens liksom på riktigt, jag gick runt och bara kikade lite, drog och ja, lite maskiner och bara provade lite så här. Så idag blir det ett riktigt pass. Jag tränade där igår, det var mitt första riktiga pass där jag körde bröst. Så idag ska vi träna med Kalén och Mackan, det kommer bli jävligt kul. Vi snackar om arms idag, bickor och trickor. Kanske lite kagge också, vi får se. Fan, Linus körde kagge på gymmet. Det har man aldrig sett eller hört.
Och sen är vi där på den där challengen. Jag ska försöka lista ut någonting kul till han. Nu vann ju han över mig på knock och blind test. Jag känner ju lite att det står 1-0 där. Så någonting kul för jag lasa. Så det ska bli jävligt fett. Här har vi Nordic Värn och Marknad också. Åkte förbi precis. Det är ju gymmet man har kört på de senaste åren. Ett fantastiskt gym, alltså det är otroligt bra. Men nu har gymmet öppnat här bara en minut därifrån. Så jag kommer köra kvar på Nordic. Men jag kommer fortfarande, jag har kort på båda. Så jag kommer köra lite både och, tänker jag. Men så det blir nice. Så nu sticker vi dit. Hej! Kör vi. Alltså vi är i dålig tid här. Alltså klockan är 4:15. Det är ju efter jobb och skolarushen. Ja, jag har aldrig sett de här märken innan. Nautilus, det är ju old school egentligen. Eller hur, jag hörde det. Det är tre olika serier. Jag gillar verkligen att de vågar köra på det här. Vad säger du då, first impression? Du har ändå varit på mycket gym. Ja, men jag gillar dels höjden i tak och sen ser jag ju fönstren av det. Sen förstår jag att på dagtid, om solen är framme, så är det ju riktigt nice ljus här inne. Mm. Och ändå, jag tycker ändå att de har fått mycket men ändå fått till det luftigt. Det kan jag uppskatta också. 100%. Men det är lite deras grejer, inte så? Jo, att de är ju jävligt bra på att planera vart de ska ha vilka grejer. Exakt. Vilket väldigt många har väldigt svårt med. Ja, gud ja. Det kommer till gymägare. Här är också Playtoner. Den här är bakom benen. Alltså, jätteskönt. Kör vi den här då? Han har glömt att det är... De är opumpade till oss, så du får vänta lite. Gillar när det är högt i tak och sånt? Ja, jag med. Jag gillar det här ljuset mer. Ja. Ut på Nordic där uppe. Mm. Jag gillar gymmet som fan då också, men... Ljuset är gult. Det är gult. Ja, det är Det är inte nice för när man typ filmar och grejer som generellt också liksom. Gillar det. Vänta, innan du rör det. På med kameran. Du vann över mig på blind test. Vi ska köra någonting på gymmet här nu. En liten minitävling, challenge, någonting. Okay. Mackan, har du några tips på vad vi skulle kunna göra? Det behöver inte vara fördel här till dig idag, känner jag. Alltså, va? Ja, men det är inte så bra. Riggat, riggat. Vi behöver ta det nu. Ska vi ta något med ländrygg eller? Ja, men där sa du någonting. Men biceps där med stång. Fria vikter. Ja, exakt. Men då är liksom, han är ju starkare än mig. Så då får man ju köra någon så här 70% max grejen. Kör du? Flest reps, jag vet inte. Någonting. Någonting ska ske. Ja, vi kör något. Ja. Stretcha, för jag har trasig rygg för er som inte vet. Hur händer det där? Alltså det hände sittande kabel med rak stång, men det var inte därför, det var inte dess fel liksom. Det är bära barn, lugna dig. Bära barn, åka mycket bil, gymma, åka skridskor. Ja, skridskor är nog värst. Ja, just det. Jag ligger ju ner i min gamingstol, det är ett problem tror du? Inte nu, men om 7 år. Ja, men det tar jag då. Det bröstar du då? Ja, det bröstar jag då. Jag ska inte säga någonting, jag har fått ryggskott liksom som 23-åring, så det är... Du har också problem med ryggen va? Ja, lite grann. Jag hade ju den när vi såg senast. Ja, just det. Hade jag problem. Jag också. Men hur hände det då? Alltså jag tror det var när jag krockade med bil sen jag var, alltså typ 10 år sedan. Ja. Med koppen på. Sen såhär tunga knäböj och marklyft. Jag kunde sitta där nere och bära barn och andra. Jag krockar med bilen. Iskallt. Gör som Linus, ta hand om kroppen. Värm upp ordentligt. Vi kör här eller? Ja, jag kommer att köra en lur i alla fall. Jag måste ha lite musik. Jag kan inte köra gymhögtalarna. Är det okej eller? Eller är det åldern? Den här är dock jävligt god. Ja. Perfekt för oss som ska köra där. Kolla, då kör vi superset med stående curls där. Och så springer man hit och så kör man tricepsen här första. Skönt med repa. Okej, du tänker vi ska supersätta. Jag tror vi behöver supersätta för att hålla. Ja, det kan bli bix and bix, det kan bli tricks and tricks. Det kan bli lite som vi vill. Jag hör. Men vi försöker köra superset biceps då hela tiden. Ja. Eller kan ju bli triceps biceps också, men vi kör antagonisterna mot varandra. Exakt. Så får vi dubbelpump. Och då kör vi någon stångvariant här och sen den här eller? Ja, vi kör stång så vi ser oss i spegeln. Ja, men det är bra. Då håller jag mig här borta. Nu blir det uppvärmning på alldeles för tung vikt här, men jag känner ändå kontakten. Så det är väl alltid något. Värmer upp lite lättare. Vi vill inte få en bicep tear. Det höll ju på att hända där för ungefär 4 år sedan. Kunde inte jag träna på 2 månader. Ben gick bra, men inte överkropp. Nu känner jag att jag hade behövt pilla i mig någonting mer alltså. We'll be right back.
Får du vakna? Får du vakna? Va? Vem är nu? Vem är nu? Skriv i kommentarerna. Skriv i kommentar. Här uppe. Och så måste man knyta åt också, eller hur? Ja, jag tror att du kan göra en riktig OG grej. Och det är ju att stoppa in öronen ordentligt. Men den här kapseln är för liten. Ska jag kapseln framåt också? Nej. Nej, den här då? Den här ska vara så här. Då behöver du liksom fick också. Det är inte så här att nu har du inte bara liksom piken i dig, nu har du en tjocklek på dem. Ja, men det är det som har problemet. Alltså piken har ju alltid varit där typ. Ja, men nu har du men det är att man vill ha den här tjocklek, ja du fattar. Ja. Det... Är det vet för korven? Det är bland annat. Bland annat. Det är det jag sa tillbaka för. Du kuttar för mycket sen alltså. Men ska vara ärlig. Jag är ju där form nu. Det är varken liksom jättebulky, men inte liksom ryppad heller. Jag är i mitten. Jag tycker den, samma. Jag tycker den är hemsk. För där är så här, det är inte tillräckligt stort så att jag ser grov ut som fan i kläder. Opumpad och grejer. Och när jag pumpar upp mig, ja absolut. Det här, det är det enda som är nice. Resten. Nej, jag fattar det, Jag köper det. Jag köper det. Så det är så här. Men jag känner lite. På ett sätt är det positivt, jag behöver inte dieta lika hårt. Nej. Men det är så här. Jag vet inte, folk är så här, vad fan sa, borde du sitta och träna? Ja, den är ingen rolig här. Nej, men det blir men då det. Kan vi visa, klippa in en bild här nu hur det ser ut. Så att det här är ju inte definitionen av slutet. Ja, nej men det är det. Det är det där mellantinget. Du fattar vad jag menar. Fattar jag. Jag vill att vi kör den här. Med triceps, alltså fokus. Och så supersätter vi den med cable. Stående. Få lite motstånd där. Exakt, lite bix. Och sen kan vi köra... Sittande i maskinen där, supersättat med typ... Är de här helt förstörda sen igår eller? Ja. Så smalbänk är helt utan stöd? Ja. Tyvärr alltså. Ja, jag kan inte säga något dumt men... Jag känner att jag är på mitt snälla humör då. Det var absolut ingenting. Men dra på vad ni tror. Ja. För jag tror jag är starkast i dem. Ja du, fan vad nice när de är helt nya eller? Det sjukaste av allt är att jag känner också lite rygg. Jag skämtar inte. Imorgon är det väl så här. Ryggskap. Är det sant? Ja. Slutet är nära. Jag känner bröst i år. Liksom. Jag känner mig som går bisen kvar. Jag vågar inte säga någonting. Skönt alltså. Men jag känner mig liten. Jobbigt. Jag känner mig liten bara. Ja men liksom, träningen har inte varit superbra efter ryggskadan på 3 veckor nu och sen så då sket jag i kreatin och här känner mig lite liksom. Såg enorm ut, det är lugnt. Du är inte ljuga för en gammal man, han är klok nog in till sanningen ändå. Kommer känna den här around 20s pumpen. Vad saknar man? Jävlar alltså, kom igen. Ja det är sjukt att säga det här alltså. Ja bara riktigt, det är som att krocka med Volvo. Vad hände då? Jo, du måste alltså. Alltså det är helt, det är sjukt alltså. Det är sjukt. Bra. Lugnt och fint alltså. Nej, jag är klar här alltså. Det är... Den bara glider runt för fan. Glida lite så här bara. Okej så här. Jag fyller 24 om 3 veckor. Ja. Vad är jag? Det är väl samma som att vara 23 liksom. Det är väl när man är 25, då är man väl vuxen på riktigt eller vad ska man säga? Men ungdom då skulle jag säga så här 18 till 21 kanske. Sen där 21 till 25 hamnar du i någon slags gråzon. Aha. När du går, men du har ju trots allt, jag har ju alltid sagt, du är ju tidigt utvecklat på det sättet. Det hade varit svårt för oss två hänga annars som vi gör. Ja. Tycker jag. Alltså ja, nej, från mitt perspektiv liksom. Ja, jag hörde. Så att jag, men du är i en gråzon just nu. Jag är gråzon, ja. Jag är gråzon. Okej, och när är man, och när jag är 25, vad är jag då? Vuxen? Ja, då är du man alltså. Då är du man. Alltså då är man. Förr i tiden så skulle man väl ha reproducerat 3-4 ungar då liksom. Då är man man. Just det. Det också. Nu känner jag ryggen. Men skit i det, här pratar vi performance, bilar och köttbilar. När jag är 25, då ska jag haft
de här bilarna. Jag vill ha 47 cm utan pump. Jag vill ha en R6 GT. Downpipes, gärna steg 3 och sådär. Så ska jag bänka 170 kg också. Bra. Folk tycker att jag låter som Markoolio. Alltså jag har fått höra det så många gånger. Bara blunda och lyssna, men som Markoolio. Det är faktiskt lite likt. Roligt, alltså inte där jag bor nu då, men där mina päron bor då. Bor ju hur nära som helst på andra. Och tvärs över vattnet där. Jag har varit där med båt. Ja. Fint. Det är cool, ja. Jävla king alltså. Ja, fy fan vilken kung alltså. Nej, det här blir nog mitt sista alltså. Ja, jag är klar. Ja, du är klar. Är det mig vi väntar på eller? Ja. Ja. Kom igen nu. Ska du vara en vagy eller ska du vara en ryggbiff till sommaren? Ja, ryggbiff. Ryggbiff. Gräsbetad. Ja. Ja, där är vi. Nu får vi fan vara noga. Nu har vi hem och käkat vagyr. Fick igång den där även efter mycket om en. Jag vet inte om det minns i vintras, men då vägrarna starta. Vi har ingen bensin nu. Bakdäcket bara wobblar som fan. Det är, alltså kolla, det är snett för fan. Man ser väl det? Det är för fan snett. Det är det, eller? Här går det till bubbla. Där är bubblan. Ja, men vad fan? Nej, det här kommer ju gå sönder. Det har ju lossnat. Däcket. Oh my god, det här kan vi inte köra med. Eller? Nej, den kommer ju gå av. Ska vi bara köra skiten här då? Den där slangen kommer att flyga ut. Vad ska jag göra då? Det här kommer inte gå. Är det fyrhjulingen? Det är kallt som fyrhjulingen. Vi kör inte fyrhjuling. Ja. Det här går inte. Jag är bara, man hittar ju nya grejer liksom med den här Volvon varje dag. Så man bara, just det där. Just det där vill jag också fixa. Och vet du vad? Jag tycker det är bara kul. För just så här. Jag har köpt en ny lokal faktiskt. Som jag kommer visa upp om ungefär en månad. Jag köpte den här för ett tag sedan. Ser fram emot som fan. Och där kommer det finnas bra utrymme. Att kunna faktiskt mecka med bilar. Vilket jag ser fram emot som fan. Och det här kommer bli ett projekt. Jag tillsammans med lite hjälp av brorsan bland annat och säkert andra. Ska försöka få till den här 740. Så fin som möjligt. Ja men alltså i originalskick. Det kommer inte vara några King Kong fälgar och sänka den här. Och det är turbos och det är konverteringar. Hela paketet. Hela jävla paketet. Utan vi ska få den här så fin som möjligt originalskick. I tanken. Och då har jag hittat massa grejer här. Eller ja, Theo då. Och jag har hittat lite grejer som behövs bytas ut. Vi kan ju ta en kik här i, ska ju då vara kylarvätskan. Alltså, den är snustorr för det första. Och det ser ut som, ja, någon har spytt där inne och typ skitit. Det här var ju kul för bilen höll ju på att explodera i vintras. Typ så här, en vecka efter jag köpte den. Jag åkte runt på Stureplan och sladdade varvstoppa på ettans växel. Det var ingen kylarvätska, det var helt tomt där. Bara hela motorn ryka, lukta fan. Jag bara stannar bilen, vad fan är det som sker liksom. Och så ser jag för fan, då var det ena frostpluggen hade lossnat här bak. Ni som vet vad en frostplugg är, ni vet vad en frostplugg är. En liten, såg ut som en liten, vad ska man säga, ja, en där. Ja, exakt. En liten rund cirkel som ni ser. Sitter sådana där. Ena den hade ploppat ut. Motorn var överhettad och det fanns ingen kylarvätska som kunde kyla ner motorn. Och då var det för varmt och den ploppade ur. Som ett jävla mex, jag fick bli bärgad därifrån och så vidare. Så därför vill inte jag köra bilen just nu. För att det finns ingen glykol eller kylarvätska i. Så kör jag bilen nu och det blir för varm och ja, ni fattar. Så den här, jag tänker, vi byter ut hela skiten. Den här slangen här, jag vet att den här gör inte så jävla mycket. Men den har ett jävla hål i sig. Nu har någon kört, är du som har satt tejp där eller? Den var det som innan. Var det? Ja, det kanske är, ja. Och den är tejpad. Där, ja, nere, det. Där. Den här tändkabeln, den lossnar. Hela jävla tiden. Så jag tänker nya kablar, nytt tändstiftar också. Alltså allt sånt där ska bytas ut. Alltså bara nya prylar. Och rena motor, vi ska köra en jävla motor, tvätt. Allting ska ske på den här. Den här ska bli så jävla fin. Och sen har vi, oj, det där bara öppet. Den här åker ner så här. Så alltid när jag kör runt den här bilen så åker den här och bara ligger på. Så den måste man ju smaska till på något schysst sätt också. Så här, det är lite småfilmen här. Det blir lite andra grejer också. Och jag tänker att det kommer bli en liten typ serie kanske på typ 2-3 avsnitt.
där vi liksom pimpar den här riden på ett schysst sätt, originalsätt, så den ska bli så fin som möjligt. Ja, självklart den ska poleras och allt vad fan det också. Det kommer bli nice och jag hoppas ni ser fram emot det, för jag ser fram emot det som fan. Men det är inte det vi ska snacka om nu. Jag måste hälsa lite på hönsen, vi går ut. Kom. Tjena koningar, hur mår ni? Är det bra med er? Käka? Ja du, det kan jag äta om du vill. Kan jag äta? Är det gott? Dina ägg är så jävla goda, Anna, det ska du veta. Det här är ett jävla Volvo King Kong. Den här mattan sitter ju inte fast här. Så det är så jävla lätt att kopplingen, när jag trycker ner den, så kolla, så fastnar kopplingen under mattan. Skitläskigt, det är inte flera gånger när jag kört den här. Så den mattan, antingen om du bara byter ut de här. Typ någon sån här tygmatta tror jag blir bäst. Eller får man smaska i den här i något hål här så att den sitter ordentligt. Det är bränslefintet igen. Så nej, håll i den där. Fan! Tanken är av att köra sönder Fidion på en jävla åker alltså. Fuck vad tråkigt. Var det mycket Benne? Kör bara. Vänta, vänta, ska vi se. Vänta! Vi ser, vänta. Ställ dig rakt framför mig. Ha däcken rakt. Fan vad de är... Det där däcket är sådär. Är det så? Ja. Sådär. Ja, nu blir det bara ut den till vägen. Här ska den upp det då. Ja. Den dog ju. Den klarade inte av den uppe på sparken. Det var jävligt nära. Alltså det är brant här och det är blött som fan verkligen alltså. Vi måste få ut den på vägen så vi kan rulla starten, för det här kommer inte gå. Det här är... Om inte jag kör rätt ner här. Nej. Nej, det kommer jag inte, gå. Greppa. Fan vad den ser ut nu. Ja, det är, alltså kolla mina skor. Kolla det, ja. Vänta, så. Vi ska gå på gym nu då. Fan, om den hade klarat upp den här uppförsbacken här, då hade det varit nice. Då kör vi då. Nu. Köp asfalten. Nu. Nej. Igen då. Nu då. Nu.
fan kul att köra lite. Hade varit nice om man hittar liksom mer offroad, fast det ändå liksom går att köra så att det inte typ tar stopp. Och sen den här fyrhjulingen inte, alltså det är ingen offroad fyrhjuling. Nej, fan var det? Jag vet inte vad det är. Nej, det är en jävla bra fråga. Men det har varit kul, men jag är typ sugen på att köpa något fetare än det här. Det här är liksom... Typ en 500 kubikare. Ja, det hade typ varit nice, tror jag. Det är, eller köpa de här minimotor. Trimma minimotor, hade inte varit kul. Jo. Och så tar man med Arnold här, en liten korg. Men du får ju köra fyrhjuling på BC-kort. Reggad. Ja, just det. På vägen. Ja, just det. Så det hade varit en bra investering. Ja, bra investering, inte fan. Nej! Men det hade varit kul. Ja. Det hade varit. Hur fan stänger jag den här lampan då? Så. Ja, det var roligt. Skepp boy.